Nej, vad gör du? Det låter galet. Jag känner av en stigande ilska. Ja, det är för att jag är arg, Olof. Hon lovade att vi skulle göra det här tillsammans. Ja, men jag menar att jag kan känna en stigande ilska inom mig. Vänta, är du arg? Jag tror det. Elsa vill inte veta av mig heller. Och hon sa inte ens hej då. Och du har all rätt att vara väldigt, väldigt arg på henne. Och du sa att allting är sig likt, men sen dess har absolut ingenting varit sig likt. Jag vet. Men kolla, jag är kvar hos dig och håller din hand. Ja, det har du rätt i, Anna. Nu känns det bättre. Du är så bra lyssnare. Lyssna inte mot mig. Det är ohyfsat. Nej. Kolla jättarna! De är jättestora! Håll i dig, Olof! Va? Försök att inte skrika! Tack så mycket! Var är vi? Vi är en håla, utan någon väg ut. Men vi är läbbig, kolsvart väg in! Kom igen, det kan bli kul! Så länge vi inte blir fast här för alltid och ingen någonsin hittar oss och du dör och svält och jag ger upp. Men tänk positivt, det går nog mycket bättre för Elsa än för oss just nu.